det var bättre. Ha. Pratar han? Prata då. Jag stoppar, du måste prata om allt jag har sagt. Ja, för att det var sånt uppehåll. Men jag kan inte det. Nej. Det är på tiden. Mammas pojk. Men du. Säg då. Du, om armarna. Och halsen och benen och huvudet. Jag får ett erbjudande. Tatuera mig. Hela armen. Vad ska det kosta då? 4. Det är hela armen. Okej. När ska du göra det då? När ska du göra det då? Jag vet inte. Jag får pengar. Okej. Ja. Får du lägga till med raggarfrilla också. Dessutom Ska jag säga Argentura. brylkräm och grejer? Argentura. Ja, det gör du. Du kan ju ta hit Ove också. Ja. Har du bokat tid då, eller? Har du bokat tid? Ja. Nej, det ska du göra. Jag kan väl inte boka tid till dina tatueringar? Får du väl göra Ja, jag själv? trodde du pratade om körkortet. Nej, ja, det gör jag. Ja. Vad söt du blev nu när du kan ju ha långt hår och tofs. Ja. Vad fan? Det är en tjej som är lite raggarfrilla här. Ja, lite. En som har varit söpet i en hel dag. Ja. Vad händer om jag trycker upp där? Du får prata bara. Ja, men det gör jag. Vilken tror du dödar väl? Vargen eller björnen? Jag vet inte. Ja, varför inte? Nu stoppar jag. Ja. Jag stänger om. Ska mammas så. Ja, det är fint. Så. Nej, kolla nu. Kolla nu. Jag ser det är Dennis. Nej, Stig Helmer. Jag stiger här. Dennis är också så. Nästan. Så. Vänta lite. Du är en alfalfa. Ja, det är det. Alfa.
Ja. Så, hejdå.